Det mest levande i ett landskap är vatten i rörelse. En bäck, en å, en älv. Välkommen till Norrland, till nordvästra Jämtland, till ett levande fjällnära skogsland och till en berättelse från i somras. Det var i slutet av augusti som vi var här. Regnsommaren var över och vattnet hade börjat sjunka i bäckar och åar. Hjortronen var mogna och lyste intensivt gula på myrarna. Visst är det ett vackert och storslaget landskap. Och som vanligt så var flugfiskaren och konstnären Rolf Smedman med oss. Ja, visst är det vackert det här landskapet. Titta på det här blanka selet som speglar fjällskogen. Och på vakringarna som snabbt suddas ut. Det är ett levande vatten. Långt där borta glimmar en fors.